Marjasen och rankade arbetskraft upp till Hedefors. Och 1987 så var det dags att riva halva bostadsbeståndet. Så snabbt kan strukturer förändra sig. Vi får Sveriges högsta ungdomsutflyttning. Vi får Sveriges högsta åldersprofil. Vi har Sveriges lägsta akademiker genomsnitt. Vi får Sveriges högsta kommunalskatt. Sveriges fetaste rekryter med Sveriges lägsta IQ. Jag bara räknar upp några. Man ska tänka på landsbygd. Vad ska vi göra med det? Helst skulle man vilja gasa igen hela befolkningen. Men man sa då att vi måste göra något. Och då satte man igång och bjöd in tänkare, filosofer. Och så småningom så sa vi att vi ska göra om det här samhället från ett industrisamhälle till ett upplevelsesamhälle. Och ska vi lyckas med det, då måste vi ändra generellt i strukturen, i utbildningen. Vi måste införa en obligatorisk kulturskola där varje unge i kommunen lär sig dansa ett år, spela teater ett år, måla ett år och lära sig ett instrument. Annars kan vi aldrig bli en kommun som sysslar med upplevelseindustri. Och eftersom vi hade 61% socialdemokrater och resten var kommunister, så var det ju ganska snabbt genomfört. Och vi gjorde det där, så i 16 år så har vi genomdrivit konsekvent en kulturpolitik där alla ungar har faktiskt fått en grundutbildning i vad kultur är. Och vi hade ju Eleonor Taube bodde hos oss. Hon har en dotter som heter Maria Taube. Är hon här? Hon jobbar på konstpedagogiska avdelning på Moderna museet. Hon är uppfödd i vår kommun och vi anlitade henne för att göra projekt. Hon fick titta då på måleri och hon undervisade i Picassos blå period. Själv hade jag startat en konstförening med 300 medlemmar och den går med en konstförening i vår kommun. Jo, alla som kan någonting om konst, de andra går inte med där. Men kommer Maria Taube och talar om Picasso och alla unga får måla Picasso-tavlor, vi ställer ut dem på Folkets hus och de säljs till förmån för barnbyarna. Då undervisar de mormor och farmor och farfar och alla kommer till Folkets hus och så mycket roliga Picasso har jag aldrig sett som i Filipstad, eller så mycket ut, utan det är Hedefors var det. Och jag köpte två Picasso, så jag har två Picasso nu. Och jag kan bara säga att så småningom så kunde våra barn göra teaterföreställningar där de skrev musiken, där de sydde kläderna, där de var delaktiga och gjorde hela föreställningen. Och vilka tror ni kom på föreställningen? Barnens släktingar förstås. Det blir väldiga applåder. Och vilka tror ni det är som applåderar? De som hade skrivit insändarna. Alla som hade protesterat mot den här förändringen satt där och applåderade sin egen förändring. Att jobba med barn är ju väldigt spännande i en kulturell ny kontext. Så idag har vi faktiskt då ganska öppna för förändringar. Även om vi är beroende av de politiska vindar som blåser. Och restaurangskolan i Grythyttan har idag 500 studenter. Jag ska också säga att när jag kommer till Grythyttan så är det ju utav den anledningen att man har tänkt att riva. Så kommunen har fattat beslut om vid kommunsammanslagningen 67, när Grythyttan går upp i Hedefors kommun, då fattar man beslutet om att man ska göra något betalt med Grythyttan. Man ska riva de gamla husen, man ska bygga ett dom och en parkeringsplats och ett ålderdomshem och ett bilfritt torg över 800 personer. När ringde en jul. Och då fick vi en väldig hjälp av Nordiska museet och andra, men inte direkt av länsantikvariska myndigheter. De hade beviljat ritningstillstånd. Det här är alltså 67-68. Och varför det inte blev rivet som det blev i så många andra orter beror det naturligtvis på några lokala krafter. Det är ju alltid de här lokala personerna. Arthur Lindqvist och Yngve Henriksson och Hembygdsföreningen i Grythyttan. Utan hembygdsföreningens förankring hade inte det här funnits idag. Och man lyckades alltså riva upp rivningstillståndet med en röst övervikt. Och man tillsatte en byggnadsteknisk utredning så visade det gick att göra billigare bostäder och nyproduktion. Och så småningom kom idén upp att återupprätta gästgiveriet. Och så behövde man en gästgivare. Och så hamnade jag som gästgivare i Grythyttan nästa år för 40 år sedan, 1972. Och den första annonsen vi införde, det var: vi har inte öppnat än.
För vi fick en journalistisk drag under galagen att det kom så mycket folk så vi var tvungna att motannonsera mot de tänkta gästerna. Och sen hade det liksom gått av bara fattet. I alla fall så